Tagning. Kommer gå. Ja, vet jag. Alltså det är video. Ja. Ja, då ska vi redogöra för dagens runda på rundgolf tillsammans med Kjelle här. Spansk gäst. Så jag levde till med 23 poäng, 43 slag. Oj, oj, oj. Och sen fördärvade jag alltihop. Det blev i alla fall 71 slag netto. Jaha, du vet hur du talade i osändningen. 71, hade du det? Ja. Oj, oj, vilka trevligt. Det var nu dagens tävling. Ja, det vet man. Det är hela stadsfältet inte inne. Nej, nej, det är klart. Men vi får hoppas att du vinner. Det är en bra början. Och vad dricker min gode vän här då? Ja, jag vill göra lite reklam för Coca-Cola. Det är det bra det? Vad får man för det? Ja. Om du skickar ut den på YouTube så kommer det på hemmaplan. Oj, oj, oj. Där borta har vi en annan man som dricker där borta, det är då Rune Jönsson. Men hur många poäng fick vi in då? Vad säger ni om? Har ni några hälsningar till YouTube? Gick det bra idag? Kommer ni på tredje plats? Det var bra idag, va? Ja, det var första gången. Det är Billy Jäger från Riksdagen. Här har vi då själva restaurangen. Och sen kan ni... Det sitter då spelarna här. Det växer. Jag sitter Eva. Men kände du någonting? Jag sitter och fixar det här. Jag dog det här.